I'm not. I know. Ta på den grejen. Genau. Är du deras levande lekplats nu eller? Ja, känns som det. Ja, den? Ja, de vill det. Jo då. Oj! Hjälp honom. Fine. Vad vill ni då? Är ni på den? Vill ni på den igen? Oj, kolla. Oh, en hund. Akta på den. Nej, vi biter på den. Tack också. Säga till mig. Jag vill ha hus. Vill du ha gott? Inte då. Stilla. Oj. Stanna. Oj. Hej då.